Det har blivit måndag den 23 januari och här i Storkyrkan ska vi nu få möta brodermordet. Vi är i första Mosebokens fjärde kapitel. Adam och Eva har fått två söner, Kain och Abel. Och Kain blir sur på sin bror Abel och slår ihjäl honom. Också på ytan en ganska enkel berättelse. Men gräver vi här så hittar vi som vanligt flera spännande trådar. Första frågan är ju, varför slår Kain ihjäl sin bror Abel? Ja, texten ger oss vissa antydningar. Den säger redan i början, Abel var herde och Kain brukade jorden. Så här har vi alltså en berättelse om två kulturer. En jordbrukskultur och en herdekultur. Abel vandrar omkring med sina jordar och offrar kött. Och Kain arbetar med jorden och offrar någon typ av jordbruksprodukt, någon frukt eller grönsak. Och sen så tycks texten säga att Gud tycker bättre om den ena än den andra. Gud tycker bättre om Abels offer än om Kains offer. Och det kan man ju fundera över. Betyder det att Gud verkligen tyckte det? Eller är det människorna? Är det Kain som i sin avundsjuka uppfattar det så? Det får vi inte riktigt någon hjälp av att förstå i texten. Men man kan ju tänka att han projicerar sina känslor. Och eftersom han då inte har en impulskontroll, eftersom han egentligen inte har lärt sig vad som är rätt och fel, så slår han ihjäl sin bror. Och det här kommer att vara ett av grundteman i första Moseboken och en bit in i andra Moseboken. Vi kommer hela tiden att ha berättelser om bröder. Bröder som hamnar i konflikt. Och konflikten börjar här med ett mord. Och sen efterhand som vi möter dessa bröder och deras konflikter, så kommer vi att se att det blir lite bättre för varje gång. Lite mindre hat, lite mindre aggressivitet. Och slutligen när vi kommer in i andra Moseboken så blir det inte ens en konflikt. Det blir ett samarbete. Så första Moseboken är berättelsen om brödrarrelationer och aggressivitet som går över i samarbete. Och här börjar vi alltså med dramat. Full kraft, död. Sen kommer nästa spår som är intressant här. Och det är det som Kain säger till Gud. När då efter mordet Gud kommer och säger, var är din bror Abel? Säger alltså Gud till Kain. Och Kain svarar, det vet jag inte. Ska jag ta hand om min bror? Det är också en av Bibelns centralfrågor som ställs redan här i det fjärde kapitlet. Och den kommer att löpa som en tråd rakt igenom både gamla och nya testamentet. Vem är min bror? Ska jag ta hand om honom? Vi har mängder med sådana spår i det gamla testamentet. Och en av grundbudskapen i Jesus förkunnelse är ju hela tiden, vem är min nästa? Och Jesus svar är ju, det är den jag minst av allt vill vara med. Till och med min fiende är min nästa. Och jag ska som den barmhärtige samarien faktiskt ta hand om honom när han behöver det. Så att det här stora spåret börjar i den här texten. Både relationen mellan bröder och relationen mellan en människa och en främling. Vem är min broder? Ska jag ta hand om honom? Och det tredje spåret som är lite spännande i den här berättelsen, det är ju att Gud då blir ganska sur onekligen den här gången. Vad har du gjort, Kain? Blodet från din bror ropar ifrån marken. Nu slänger jag ut dig. Nu får du gå. Det här är inte okej. Men då säger Kain, oj, det här var alldeles för tufft och för jobbigt. Alla kan ju slå ihjäl mig, det här blir jättejobbigt.
Och då säger Gud, jag sätter ett märke i din panna så att ingen får lov att döda dig. Så till och med här går alltså Gud in och skyddar mördaren. Och i judisk tradition är detta återigen ett tecken på att den här första Moseboken är en beskrivning av ett träningsläger. Det är inte en beskrivning av perfekta människor som plötsligen gör fel, utan det är en beskrivning av människan som långsamt lär sig navigera etiskt. Stackars Aaron, Kain, han visste ju inte att man inte fick slå ihjäl sin bror. Han hade ju inte fått någon instruktion. Det fanns inga lagar, det fanns inga regler. Så han var impulsiv. Och därför så skyddar Gud honom när han nu går ut och börjar lära sig att leva lite tydligare. För det är ju faktiskt från Kain som alla vi människor kommer. Om vi nu ska tala bibliska. Vi är alla Adam och Evans barn, men vi är framförallt barn till Kain. Abel dör ju och försvinner. Imorgon så ska vi få möta en lite märklig berättelse som vi sällan läser. Så att då är ni välkomna på ett mysteriespel, verkligen. Men det är först imorgon, tisdag.